Ja, det är en väldigt bra fråga. Tanken är ju så här att Nordfeldt har vi ju tyvärr inte kunnat se så där jäkla mycket som att spela så mycket. De få matcherna han spelat har varit väldigt bra. Vi tycker Kristoffer Nordfeldt är en väldigt bra målvakt. Patrik Ahlgren har vi väldigt, väldigt bra koll på efter att ha sett honom väldigt mycket. Och då är det ett jättebra tillfälle nu att få se Kristoffer i en match i vårt sätt att spela. Så att, så är tanken med det.